Programmet presenteras av Åbro och GT Expressen. Varmt välkomna till ett nytt studioprogram från Kamratgården. Ett studioprogram där vi kommer träffa Tobias Hanna och inte minst dagens gäst här i studion, Stefan Slakovic. Välkommen. Tack. Hur mår du? Ja, förhållandevis bra skulle jag vilja säga. Truppen då? Jo, men det är väl bra. Sen är det klart alltid. Man är alltid bättre om man ligger i topp och vinner alla sina matcher. Men jag tycker det ser piggt ut ändå. Stämningen är på topp, så att, det kan vi inte klaga på. Det verkar vara mycket skratt och högt i tak fortfarande där ute, och det är så det ska vara. Ja, men det måste det vara så. Har vi inte det, då har vi problem skulle jag vilja säga. Så att, nej, men det känns bra, och det har det gjort hela tiden. Utan att man för den saken skulle ignorera resultat och sådär, så är det ju inte riktigt. Men den glädjen måste vi ha, annars som sagt har vi problem. Backlinjen brukar vara en lagdel man vill spela intakt jämnt. Nu har vi tre mittbackar skadade. Är det något som oroar? Nej, alltså, jag tror inte vi spelare tänker så himla mycket på det. Utan det är nog mer tränarna och folk runt omkring och supportrar och sådär. Vi känner ju alla killarna i laget och vi vet ju hur duktiga de är som spelar där. Så att vi är inte speciellt oroliga. Sen givetvis, det är alltid en fördel om man kan ha alla sina spelare friska och spela med samma startelva vecka ut och vecka in och, så, och allting rullar på. Det säger ju sig självt. Ja. Vi ska också meddela att Erik Lund, som spelar högerback ofta, har tyvärr också blivit skadad. Främre korsband, så att troligtvis är ju han borta resten av säsongen. Oerhört tråkigt naturligtvis. Ja, verkligen. Det kom ju lite som en överraskning för oss i och med att han skadade sig dagen innan Djurgården. Men var ändå med upp till Stockholm och var med i truppen och kunde jogga och springa på det. Så att det kom lite som en överraskning, men självklart jättetråkigt. Det är surt. Det är bara att gå vidare. Men innan vi går vidare, jag tänker på matchen senast som du nämnde, Djurgården. Hur upplevde du matchen? Ja, jag tycker att vi började ganska bra. Vi fick ju starten vi ville ha. Vi gör 1-0 och kontrollerar matchen. Sen tyvärr återigen släpper vi in en olycklig fast situation. Som är alltid känns lite billigt. Sen är vi inte riktigt med, tycker jag. I slutet på första och i början på andra. Och då rinner det iväg till 3-1. Vilket inte är bra. Det är något vi måste skärpa till. Sen kommer vi ändå tillbaks och får in en reducering och skulle väl egentligen haft någon kvittering där på några av de här chanserna vi har. Men totalt sett så kan vi inte vara jättenöjda med den prestationen ändå. Det är ju flera matcher ni har lätt att tappa. Att antingen till kryss eller förlust. Har ni analyserat eller hittat vad det beror på? Nej, det är ju svårt att peka på någonting. En orsak är ju såklart att vi har släppt in enkla mål. Men det är för dåligt helt enkelt. Vi vet ju själva hur svårt det är att vända ett underläge. Och det är klart, när vi leder alla de här matcherna så skulle det ju egentligen generera till mer poäng. Men vi är självkritiska och vi jobbar hårt som fan varje träning. Och vi är helt övertygade om att vi ska vända det här. Redan någon hoppas vi naturligtvis. Ja, exakt. Nu blickar vi alltså mot Helsingborg imorgon och vi gör det tillsammans med Tobias Sanna. Tobias Sanna, avstängd senast mot Djurgården. Nu är du tillgänglig i Helsingborg imorgon. Dina tankar om matchen? Nej, men det är alltid kliva på Ullevi. Det är alltid underbart att få spela på hemmaplan och med det trycket som vi har på hemmaplan. Det är en speciell match. Helsingborg är ett bra lag och de har ju en historia mellan lagen och det ska bli kul att spela den matchen. Om du kliver in från start imorgon, vad känner du att du själv ska bidra med? Nej, men alltså, jag ska försöka bidra med det jag hade under säsongen innan. Att jag ska försöka vara så aktiv och visa mig och försöka utmana min gubbe och försöka med mina instick. Och bara vara allmänt rörlig och ge energi till laget, det ska jag försöka med. Hur känns formen? Alltså, jag känner att jag är på gång, alltså, det blir bättre. Det är ju så. För mig behöver jag kontinuitet i träning och så att jag måste få massa träningar innan jag kommer i full form och så här. Men jag har fått ett par, 2 veckor nu full träning, så det känns bra, så jag är på gång. Det blir bättre och bättre för varje dag som går. Ja, Stefan, Tobias säger att Helsingborg är ett bra lag och det vet vi ju. Det gör regerande mästarna. 4 i tabellen, 21 poäng. Hur brukar det vara att möta Helsingborg? Det är alltid tuffa matcher. Verkligen med betoning på ett bra lag. De har
tre lagdelar som kämpar oerhört framför en väldigt, väldigt bra målvakt. Så att det är ett svårslaget lag som är, de är svåra att liksom slå sig igenom. Nej, gediget lag. När man läser på Blåvitts hemsida så står det här, där är en av frågorna att de tre värsta spelarna att möta. En av dem som står med där, det är Erik Edman, och han är ju på plats imorgon. Varför är han så svår att möta? Han filmar så jävla mycket. Nej, Erik är en bra kompis till mig, så att skrev mest för att vara snäll. Ja, du skrev också att han var kompis. Så att. Ja. Det pratas om, eller har ni analyserat Helsingborg ännu? Jag tänker på det, är ny tränarpar, Roger Hareide, det är Stefan Schwarz. Det pratas om ett rakare spel än tidigare. Vad har ni fått reda på av Star och Edland? Alltså vi som har spelat Allsvenskan sen stenåldern har ju rätt bra koll på de här lagen och spelarna. Så att man vet ju ganska mycket sen innan. Och om jag inte är helt fel ut så har de väl egentligen bara spelat en match. Gävle 4-1, ja. Ja, sen bytet. Så att så himla mycket kan de inte förändrat. Och någonstans sitter det väl i väggarna hur de spelar. Och jag tycker nog att de spelar ganska rakt innan också. Så att vi har bra koll på dem. Och precis som de säkerligen kommer ha bra koll på oss. Så att det blir nog inte så mycket överraskning. Om vi tänker nu imorgon då, vad ska fungera ert spel här nu för att kunna slå Helsingborg? Som vi pratade om innan, att vi måste ha ett bra fungerande försvarsspel från forwards ner till målvakt över hela banan, och vi måste göra det tillsammans, försvara oss, och ett bra rörligt anfallsspel, och där vi måste vara effektiva och samtidigt som vi då bakåt inte ska släppa in de här enkla målen. Jag tänker på det för mig som står på sidan. När vi tar ledningen, exempel, om vi skulle göra det imorgon nu med 1-0, säger vi att kan man inte backa hem då och bli lite tråkig? För det är ju ändå poängen som räknas nu. Jo, absolut. Så är det ju. Sen tittar man på laget vi har, så är det ju inget defensivt lag. Vi har många offensiva, kreativa spelare, och jag tror skulle vi börja konstra till det, så tror jag inte det hade blivit så bra. Sen är det ju givetvis så att matcherna går ju upp och ner, och de gångerna vi känner att vi inte riktigt har kontroll på det, då ska man ju naturligtvis kanske backa hem och liksom ha kontroll på det och inte låta dem komma igenom hela tiden. Men jag vet inte om vi är något sånt lag som ska liksom falla hem i knät på målvakten och kontra. Nej, vi får se. Ja. Nu är det Gamla Ullevi imorgon. Hur tankar inför det? Äntligen tillbaka igen hemma? Ja, så känner jag mig faktiskt. Det ska bli väldigt skönt att spela inför vår hemmapublik igen. Och vi är verkligen sugna på att visa upp oss från en bättre sida än vad vi gjorde senast. Och det är alltid kul att komma ut inför hemmapubliken. Och förhoppningsvis får vi gott väder. Och det är semester för många, så hoppas på mycket folk. Och vi möter ett bra lag. Så att alla förutsättningar för en fin fest finns ju där. Härligt. Lycka till imorgon då. Tack för det. Då lämnar vi Kamratgården. Vi ses imorgon på Gamla Ullevi 19.05. Det är avspark mot Helsingborg.